Alltså jag visste att det skulle bli bra, men att det skulle bli så här bra. Ja, det visste jag fan inte. Så där då, en ny härlig dag här borta i huset då. Och med mig till min hjälp idag är Daja. Tja! Tja! Jaha, är du spänd på att sätta igång? Ja, det är 20 år sedan jag jobbar som snickare. Ja, men vad fan det här tar vi fatt fort. Jag ska lära allt jag kan. Vi ska gå och börja kolla på vad vi ska sätta tänderna i. Igår var jag och hämta två flak som jag köpt, eller rättare sagt en container och ett flak. Flaket var ju inne och köpte byggmaterial igår, använde vi av. Så där ska vi ju bära av allt material ifrån då. Ja, den där containern var lite risig än vad jag tänkte mig. Men när vi gör i ordning flak och lastbil och så, det får bli en helt annan serie. Så det kommer väl sen vart efter. Jaha, nej, men vi sätter igång. Ja, vi lyfter av flaket. Allt möjligt vad han satt de här då. Som sagt, lite fix och dom på de här flaken kanske. Det är rätt jobbigt så här tidigt morgon. Nej, men vi sätter väl igång då. Då ska vi sätta igång. Nu har man ju bollat lite över vad det är man vill göra och sådär. Allting, det sitter ju en fyrtum per regel då för att stadga upp det här. Jag känner ändå i magen att det inte är tillräckligt, så att ska vi se om jag har något bra ställe att visa. Så vi gör så att vi sätter en skruv i varje stock också. Ja, det ska vi göra överallt. Sen när det är dags, när det är gjort, då så skulle vi då kunna ta och börja plasta lite en bit uppåt. Men nu blir det så att den här magiska takkänslan, jag tycker inte riktigt man får det. Så de här stockarna ska flyttas upp 40 cm. Vissa ska kasseras, de är av och lite tråkiga. Så att, och sen vill jag även förstärka lite till. Så att det är lite stål som är på tillverkning just nu då. Kommer det bli sen att mellan varje fack här, så kommer det bli att smälla dit lite förstärkt stål då, som vi ska skruva in med lite grova jettings. Det blir inte idag dock, men det är vad som ska göras i helgen i alla fall. Så det stålet ska jag in och hämta sen. Ska jag. Så att det du får börja med nu då, medan jag fortsätter att regla det som saknas, det är att börja skruva. Ja. Det blir kul. Det blir ju svinbra eller? Ja. Jaha, då behöver du en skruvdragare kanske? Ja. Och skruv då? Ja, det är det. Medan Daniel håller på fullskruvar det sista, så håller jag på att laborera lite och försöker att tänka ut
något smart här så att vi kan få fast de här balkarna lite annorlunda sen. Det jag ska göra är att sätta upp en förstärkt vinkel som vi sen ska lägga de här balkarna på. Sen kommer jag även ta balkskor som jag kommer kapa i mitten och sätta på vardera sida sen. Nu så är det så att här vill jag ha en balk. Det är där vi ska börja med. För här emellan, troligtvis i alla fall, så blir det en avgränsning mellan vardagsrum och köket. Och sen är det lite lättare att bygga köket om man har en vägg att gå emot. Men då vill jag ju sen i sin tur kunna gå upp emot. Jag vill inte gå hela vägen till nock med den här väggen. Nu vill vi ju... Jag har satt dit en vinkel på den sidan. Så nu blir det ju antingen att kryssmäta eller att mäta ifrån den nya byggnaden där borta. Men det är ju lite snett och lite dant så vi vet inte om vi ska gå efter. Däremot så har jag tagit måttet och jag har bestämt mig att underkant på de här balken blir på 2,47. Och det blir ju då den nya höjden här inne. Just som det ser ut i dagens läge, nu har vi 2,12 innertakshöjd. Och då kommer vi helt enkelt få 2,47 här inne. Det kommer bli en jättestor skillnad med andra ord. Så där ska vi få till, för de här som sagt ska ju höjas. Och då kommer det bli på CC 120 istället för CC 90. Och sen kommer vi som sagt förstärka med stål och annat i väggarna så att det verkligen håller ihop dem. Så det där tror jag faktiskt blir riktigt schysst. Men då i alla fall så är det som sagt, här vill vi ha en för att sätta upp väggen emot. Sen har vi skorstenshålet tvärs över här. Där vill vi inte heller ha någon balk eftersom vi ska upp med en skorsten. Så att det är de två som får styra lite och sen så får vi dela ut det åt de andra hållen. Och det tror jag blir rätt så bra, då blir det blir som sagt totalt 7 stycken. Då blir det en mer på den här sidan, men det är lite längre här. Så det blir bra. Så det ska vi göra nu, så du och jag ska hjälpas åt och försöka mäta ut det där. Där då. Är det där? Ja. Vi får dubbelkolla vad det är på andra sidan där. Då var det en jävla tur att vi tog ett kontrollmått här då, för att innertakshöjden blev ju visst 2,59,5 istället. Det var jag som hade måttat helt hela. Nu är min tanke att vi ska lägga balken här på däremellan. Så det vi ska göra, efter att jag bara har dragit några skruv här, det är att vi ska gå ut och kolla på balken som vi ska ha dit. Men först och främst måste vi ta ett mått. Ibland tycker jag faktiskt att jag är jävligt duktig. Du gör det. Ja, men ni märker ju det här med kameran här, om det är alldeles svart. Och att vi har klippt bort den här sektionen vi ska få på balken, för då har vi gjort något fel. Jag kommer inte säga vi, om då är det jag som har gjort fel. Ja. Ja, vi provar. De här stocken, de låg ju som bjälklag till det gamla golvet. Och jag har ju inte måttat på det här, men alltså det är lika brett där nere som det är där uppe. Så jag hoppas att de här är tillräckligt långa. Den där var lite ruttad. Ja, vi måste ju ta bort det här som är musket då. Lite sämre skick än vad jag hade räknat med tyvärr. Det här kommer vi ju bara slipa ner och greja. Det blir lite mycket mer jobb än vad jag tänkt med. Vi får sätta upp ett spännband emellan. Där vi har tänkt att vi ska ta av. Så gör vi. Röv. Den här ska vi plocka ner just nu då. Så nu kommer vi ta och sätta fast lite stål. Så att vi kan dra ett spännband tvärs över. I öppen planlösning när man höjer så där mycket. Avståndet har varit lite klent däremellan, så att det vi ska göra till nästa nu är att vi ska smälla upp en liten distans först som vi sätter balkkompon. Så då är vi redo här för att kapa nästa balk. Och då blir det att slänga upp den där då.
Vi kommer göra om och göra rätt. Yep. Så vi kommer ta loss den här sen och sen så kommer vi ta en 45 bakom. Eftersom det har petat ut så jäkla dom så blir avståndet lite kort. Så därför så blir det en 220 gånger 45 liggandes bakom då. Då blir det kanon. Det kan inte bli annat än kanon. Nej. Ska du eller jag kapa? Det är din tur att kapa, va? Jag tror det är din tur. Tror du? Ja. Ska du tacka för dig nu? Ja, tack så mycket. Vad roligt att du var med. Tack för att jag fick komma. Är det något du känner? På min semester då. Det är ju kanon. Ja. Är det här något du känner att du vill göra någon mer gång? Ja, kan du göra. Lite grillat och någon kall öl bara. Ja, men det fixar vi nästa gång. Ja. Så, du är välkommen imorgon. För imorgon ska vi dricka bärs och grilla här. Ja, jag med hemma. Fan, jag känner mig som en jävla indian när jag står. Det är så, va? Du kan ju knäcka mig. Ja, då var vi inte ensam i alla fall.